Man skadar, då står vi här inför första stoppet på kvalserieresan. Ska det bli skönt att på något sätt stänga grundserien och börja med det som komma skall? Nej, men så är det ju. Skönt att få spela den här playouten egentligen som vi som varit beredda på ett tag här nu. Och jag tycker vi avslutar grundserien på ett starkt sätt. Jag tycker vi spelar bra sista egentligen 15 omgångarna. Så har vi hittat ett spel som har lett till att vi kunde vinna en hel del matcher och ingjuta mod och självförtroende i gruppen. Så att, det känns bra. Du har ofta fått repetera intervjuerna inför kvalet att vi vill ta med oss goda rutiner och vanor inför det som kommer skall. Är du nöjd med packningen som ni har med oss på resan här? Ja, men så är det. Sen är det så, ett kval så kan ju allt hända. Det vet vi ju sedan innan, lag som har spelat kval. Så att någonstans är det bra att ha förberett sig på ett bästa sätt och det tycker jag vi har gjort. Vi är förberedda på allting så att där känner jag mig trygg. Ni går in i en matchserie som kan gå upp mot 7 matcher mot samma lag. Skiljer sig coachningen i en matchserie mot en ordinarie grundseriematch så att säga? Ja, men det kommer det göra såklart. Hela tiden hitta nycklar till att kunna vinna matcher, så att det blir en klar skillnad för oss. Kommande matchserie, hur viktigt kommer det bli med ledarskapet på isen från våra kapten och vad vill du säga från dem? Jag tror nog ledarskapet från alla spelare kommer bli viktigt här, att alla verkligen bidrar till det vi har pratat om här innan. Så där tror jag nog det kommer krävas lite mer av oss, just det här med fokuset, att man hittar rätt fokus hela tiden, så att det blir en av nycklarna tror jag. Powerplay och boxplay är ofta nycklar i matchserier. Vad har du fått se från våra special teams på sistone och vad har du gillat och vad vill du se mer av? Ja, men jag var lite inne på det här med vi har haft en bra trend här på slutet och framförallt i powerplay tycker jag vi har varit riktigt bra de sista 6-7 matcherna och vi vet att det är en färskvara. Det är någonting man måste jobba med hela tiden och tycker vi har gjort också även nu när vi har haft några dagar ledigt från match har vi jobbat på både powerplay och boxplay. Jag tycker både Kärnqvist och Limmat har gjort ett bra jobb där som ansvarig egentligen för varsin del av de här special teams. Så att, där känner jag mig också väldigt nöjd med vad vi presterar. En annan nyckel får vi säga är målvaktsspelet. Både Adam och Brandon har ju spelat stabilt på sistone. Kommentar kring det? Nej, men jag tycker du sammanfattar det bra. De har spelat stabilt och kommit upp med några riktigt bra räddningar och räddat poäng åt oss i matcher när det stått och väckt. Så där tycker jag ser en uppåtgående kurva på båda målvakterna. Så att det känns bra att ha två bra målvakter med in i det här kvalet. Slutligen en hel del skratt och harmoni i omklädningsrummet. Det verkar vara god stämning här i gänget. Blir det extra viktigt i det här läget? Ja, det blir det. Jag tror någonstans att hitta en känslomässig balans i allting man gör. Vinner man så inte blir allt för uppspelt och förlorar man att inte gå ner sig alldeles för mycket. Utan hitta en känslomässig balans hela tiden under den här serien som kommer. Och vi vet att det kommer svänga fram och tillbaka och både i matcher och i mellan matcher. Så att, där tycker jag att det känns bra att vi har den energin i gruppen vi har nu. Har jag nog inte känt på hela säsongen. Just det här med den tryggheten och lugnheten som finns och även de här två träningarna vi har haft med full av energi och riktigt bra fart. Så att, det känns väldigt bra. Första tekningen då. Välkomna till Gävle. Johan Larsson, Brynäs i svart. Fredrik Kennemark, Malmö i vitt. Som Larsson tar hem. Och mellan cirklarna är Kinnvall på den vänstra sidan. Larsson håller i, flippar över den för Johannesson. Så tar det där skottet och det styrs i mål. Brynäs tar ledningen i Gävle efter 5 minuter och 43 sekunder i nummer 1 över den. Marcus Ylvegård. Vita Salo. Händemark i mitten. Händemark på pucken. Händemark håller i spetsen. Och det är en jätteräddning av Jussi Olkinora. Pucken ligger fri där och Marcus Ylvegård får den. Va? Ylvegård, Emil försöker tackla. Marcus Ylvegård skickar ner pucken. Ylvegård där för Händemark! Där inne. Och den där är i mål. Ja. Fredrik Händemark kvitterar efter en positiv Malmö-trend i matchen. Det är lika efter 9-0-2. Känner du vad tyst det blev? Ja. Johan Olofsson, Forsberg driver mot mål. Olofsson tar en annan väg. Vänder med Friman, nu slänger han in den. Det är bra spelat och pucken i mål! Från i stort sett ingen vinkel alls.
Oliver Lauritsen ger Malmö fördel målmässigt på Sätraåsen. 1-2 efter 6-0-5. Här kommer Marcus Ylvegård. Han får med sig Händemark i en 2-mot-1 situation. Händemark är ett friläge och han skjuter i mål. Malmö gör 3 mål emot 1 när Fredrik Händemark nätar för andra gången ikväll. Efter 6-28 är det 1-3 i Gävle. Här är Šimić. Lassen trycker in den där och den är en styrning som blir lurig för Jussi Olkinora. Det kommer Ullas Mattsson, två brynäsare är i mittzon långt från spelet. Ullas Mattsson driver puck, Ullas Mattsson spelar där och det är ett skarpt avslut från Forsberg. Det är en lång stund i offensiv zon, nytt avslut kommer, Werner klarar han den. Pucken är där någonstans i högen. Här kommer målsignalen. Är det dömt mål eller inte? Jag har inte sett någon signal från domarna. Björnen han sitter ju på målinnen och försöker liksom pösa in den med rumpan nästan. Hela pucken har passerat linjen och svart fäller för Järnabit. Där har vi ett godkänt mål. Marcus Lauritsen jobbar hårt mot Palve. Pucken för Brynäs och William Strömgen. Nytt skott kommer Sklenicka på Brynäs. Där är Björnen framför Werner, men Werner har fångat pucken. Här är Pontus Westerholm igen för Patrik Westerholm. Värmblom! Och Lukas Värmblom gör sitt första mål i Malmö-tröjan när han gör 4-2 efter 11 minuter och 56 sekunder. Och Malmö leder med 2 mål igen. Sklenicka. Ja, det är sin offensiva skicklighet och returen för Björninen. Men han får den inte förbi Werner. Bra individuell aktion här. Sklenicka. Och sen är Björninen som får jättemöjlighet. Oh, vad nära det där är. Malmö vill få ut den i offensiv eller i mittzon. Och här kommer Värmblom för ytterligare ett mål. Värmblom skjuter och han gör andra målet i SHL-karriären. Lukas Värmblom, pappa Magnus var en storspelare på sin tid. Han gjorde 266. Nu har jakten börjat för Värmblom junior. Malmö kommer att vinna i Gävle. Ja, Malmö stjäl alltså en match i Gävle. Ja, den första. 1-1, 1-2, 0-2 är periodsiffrorna. 5-2 totalt. Här är Malmö Arena som är skådeplatsen för det andra mötet mellan Malmö och Brynäs. Ska Malmö komma ut hårdare? Har Brynäs löst gåtan? Lindstein där. Pucket är Kvist som skjuter. Fin räddning av Adam Werner. Vrider, vänder, försöker bli av med Oliver Lauritsen. Hittar för Greg Scott som avslutar mål! Och Brynäs tar ledningen! Greg Scott som återigen gör matchens första mål. Högt upp mellan backarna, svårt försvar. Och Brynäs prickar in ledning. Oj, vad nära en snabb kvittering från Händemark. Vackert framspelade Marcus Sylvegård som fick fram den där. Och assisten till Johan Larsson. Här får Sklenicka. Mycket trafik, pucken lös. Och det är 2-0 till Brynäs. Johan Larsson tar hand om returen. Drömöppning Gävle. Ja, utdelningen Brynäs inte haft på hela säsongen. In igen för nästa läge, inte långt borta där. Vittasalo hittar upp för Lassen och det är reducerat! Nytt läge, Malmö hittar in. Men vårt uppvaktade av Brynäs försvarare som till tvillingen Bror Patrik hittar insticket också. Finns det här och kommer Malmö 2-2! Och det är smått osannolikt. Noll mål på hela grundserien. Nu är det tredje målet på två matcher mot Brynäs. Lukas Värnblom alltså. Forsberg tar in för Olofsson.
Hur långt kommer han? Han med sig spelare framför målburen och blir backläge. Finns också läge. Kommer skottet. Lindbäck är på rätt position när Olas Mattsson direkt skjuter. Marcus Sylvegård kollar passningen till Remi Sylvegård som gör det där starkt. Sen är det hårt jobb av Brynäs-spelare Niklas Friman som liksom krymper ytan och gör det trångt för Sylvegård och Svårds. Bandöverlämningar i stort sett. Värnblom. Vita Salo med ytan. Vita Salo tar sig in och Lindbäck med räddningen. Och spikkulan Olofsson som skridskofintar sig fram i banan. Spelar fint och Lindbäck med mycket viktig räddning. Carl Persson med skottet. Fram och testa. 13 mål i grundserien. Men alltså Johan Olofsson, vilken period han gör. Men här är Olas Mattsson. Till slut ger Malmöpressen utdelning. Det är så tydligt ett Malmö med stäm. Ett Brynäs som är helt i oklang. Här och nästa läge. Det är fint för Olofsson. Johan Larsson då. Här för Timashov som får chansen. När man spelar sig från den från Malmö. Returen finns fortfarande lös. Rosdahl tar upp. Marcus Sylvegård tar sig in, tar skottet! Som ger Malmö ett mycket fint läge inför avslutningen. Emil Lars, eller Emil Sylvegård, får med sig Händemark. Sylvegård till Händemark och Lindbäck med en riktigt fin parad. Wahlberg jagar efter Kindvall. Och den studsar och far och Wahlberg i mål! John Wahlberg, där Malmö stänger den här matchen och drar iväg till 2-0 i matcher. Här är en tid som rinner ifrån den tredje perioden. Malmö vinner även den här perioden. Och till slut med siffrorna 5-2, samma siffror som senast. Ja, man gör det rättvist också. Jag tycker faktiskt inte att det är något snack. Skala, förmiddagen efter hemmasegern här igår. Din sammanfattning av gårdagskvällen? Nej, men en bra match tycker jag. Jag tycker vi, trots att vi ligger under med 2-0, kommer ut med en bra energi och bra fart. Får en lite olycklig start, men hittar någonstans en väg att komma tillbaka. Som jag tycker vi har gjort väldigt bra sista tiden. Och tyder på att det finns en bra energi och ett bra självförtroende i gruppen. Så att väldigt nöjd med... Men hur vi hanterar den motgången i början trots att vi kommer ut med den energin som jag tycker vi gör. Sen tycker jag vi andra perioden har mycket puck, mycket zontid offensivt. Kanske inte får de där riktigt jätteheta lägena, men någonstans så äter vi på deras kraft. Vi fortsätter trycka på, vi bygger en energi på det sättet att få 3-2 in i sista som jag tycker vi förvaltar på ett bra sätt. Så att sätta över 60 minuter en väl genomförd match. Just det du säger, ni trummar ju faktiskt på och kör från början till slut. Vad tycker du det grundar sig? Oavsett var du står i matchen så bara kör ni liksom. Nej, men jag tror någonstans att vi har haft en period där vi har vänt på matcher och vi har klarat av att spela på ledningen. Jag tror någonstans att det bygger ett självförtroende och en tro på det vi gör. Så att det ligger mycket till grund till det. Och sen vi vet att vi är bra när vi spelar som ett lag och alla chippar in och det tycker jag vi gör nu. För någon dag sedan så pratade vi upp våra special teams inför match 1. Igår dödar ni en 5-3 i ett väldigt kritiskt läge av matchen. Samtidigt så fortsätter ni att leverera i powerplay. Din kommentar kring det? Nej, men som vi pratade om för några dagar sedan. Bra. Tycker det är tydligt med rollen också. Vad folk ska göra och vem som ska göra vad. Så att... Nej, men bra. Över 7000 på läktarna går nästan ett måljubel varje gång ni lyckades rensa ut pucken i boxplay där. Hur viktigt tycker du det kan vara att ha det stödet under hemmamatcherna här? Nej, men jätteviktigt. Jättekul att det var mycket folk igår och det trycket som var ger oss ännu mer energi såklart. Så väldigt roligt. I övrigt förvånansvärt få utvisningar i den här serien. Tycker du det är en snäll serie eller är det vi som har hittat en fin balans i vårt fysiska spel?
Ja, men snarare det tror jag. Jag tycker det är en ganska schysst serie. Det är ganska, det är ett fysiskt spel egentligen från båda lagen som jag tycker, och på ett schysst sätt. Så att, jag tycker inte att det är en snäll serie. Jag vet inte hur man bedömer det, men jag tycker att balansen på det fysiska spelet är bra. Backarna fortsätter att steppa upp. En back som jag tycker utmärker sig, det är ju Nutti Vitasalo, som inte ens har spelat 10 matcher hos oss, kommit in på ett väldigt bra sätt i gänget. Vad tycker du utmärker honom? Nej, men en duktig tvåvägsback som flyttar pucken på ett bra sätt. Jag tycker han gjorde bra igår och spelade ett väldigt bra försvarsspel också, så att jag håller med dig i din analys. Ni reser till Gävle i eftermiddag för match 3 här i matchserien. Tror du det kommer att bli ett extra desperat Brynäs som väntar här, och vad tror du nycklarna blir för oss? Nej, men vi väntar oss en tuff match imorgon igen. Såklart det är match 3 och någonstans så tar vi en dag i taget, en match i taget, och varje match är unik i sig. Utan det man har gjort innan, det lägger man till handlingarna. Det är historien nu, utan det är den matchen imorgon. Och det blir en tuff drabbning. Det blir säkert mycket folk i Gävle också imorgon. Så att det blir ett lag som kommer komma ut och kanske vara desperata som du pratade om. Så att det gäller att vi är med från start. Första tekningen tar Händemark hand om klockrent mot Johan Larsson. Greg Scott sticker mot mål. Han kommer också mot pucken och skarvar den strax utanför, returen in framför Werner som inte har kontroll på den. Den sparkas undan från det farligaste området av Carl Söderberg. Brynäs ställer upp, styrspelar. Hur hanterar Malmö det? Ja, sådär. Det är inte alls bra. Det är från Mattias Lassen. Här kommer Eklind. Eklind gör 1-0 för Brynäs! Passmeter runt pucken där av ingen icing. Det är för målskytten Eklind. Bra spelat. Och så kommer Johannesson. Werner är med vänsterkardan. Han lyckas inte gripa pucken. Hjälp av Carl Söderberg. Här är Ryan. Söderberg med en styrning och ny styrning. Och Lindbäck klarar. Den ändrade riktning 2 gånger om. Den pucken på väg mot Lindbäck. Olas Mattsson trycker den där. Lindbäck fäktar undan den också. Pucken fortfarande vid liv hos Bertilsson som försöker få den ur egen zon. Första gången gick det inte, andra gången går det inte heller. Här kommer Kim Rostad, spelar för Vitasalo och Malmö kvitterar! Han heter Nuti Vitasalo! Och det är ett lika i monitor ERP Arena. Här kommer Timmarsson utmanar. Och sen spelar han där borta för ingen annan än Carl Söderberg. Så kommer en utvisning. Johan Larsson åker ut för en tackling på Carl Söderberg precis vid ena runden. Händemark. Olas Mattsson. Kanske Sylvegård. Olas Mattsson. Han tar avslutet och då gör Malmö 2 mål emot 1 i numerärt överläge. Skåningarna har vänt efter 13 och 19. Ölund tittar sig omkring, tar hjälp av Eklind. Slänger in den där och läger för Olesen! Och då är det plötsligt kvitterat i Gävle! När Nick Olesen gör 2-2! Efter 14 och 49. Här kommer Olofsson. Har med sig Olas Mattsson i 2-1 situation. Olofsson för Olas Mattsson som skjuter mål för Malmö! Andra målet i matchen. Adam Olas Mattsson. Och då blir det nästan knäpptyst när Malmö gör 3-2 efter 18.49 av den andra tiden. Tar ny sats. Malmö vill ha den. Får den inte. Det är Larsson istället. Larsson håller i. Skickar in under Bovén. Olas Mattsson av alla Malmö-spelare. In bakom Adam Werner. Ett självmål. Gör att det är 3-3 på Sätrosen. Forsberg byter sida. Här kommer Olas Mattsson som gör det där bra. Adam Olas Mattsson hittar han på den. Han skjuter i mål! I makalöst vilken kväll han har på Sätraåsen. Adam Olas Mattsson. 4-3 Malmö. Även om tecknet är tydligt. Vi ringer på det här. Det är
Malmö leder. Adam Ollas Mattsson gör sitt tredje mål i rätt kasse. Det blir 4-3 den här lördagskvällen i Gävle. 1-0, 1-3, 1-1. Brynäs vinner skotten 34-16. Malmö vinner matchen. Adam Ollas Mattsson gör inte ett mål. Han gör inte två mål. Han gör tre mål. Emil Sylvegård, måndag, ny vecka, nya möjligheter. Hur tyckte du helgen var? Nej, men ytterligare så hittar vi en väg att vinna. De gör 1-0 och jag tycker väl kanske inte vi har vår bästa match. De kom ut desperata och behövde verkligen vinna den. Men vi hittar en väg att vinna och Olla skriver väl fram och gör sin livsmatch, skulle jag säga. Nej, men sätter dit chanserna han får och det behövde vi verkligen. Så att, men nu är det en ny vecka som du sa och årets viktigaste match imorgon. Så att, nej, upp på hästen och verkligen göra en bättre match. Men den kommer att bli svår. Det är lite do or die för dem ju. Så att, rolig utmaning. Kändes det verkligen som att det var ett mer desperat Brynäs som ni mötte senast? Och, eller vad tyckte du gjorde att matchen blev mycket mer tät, i alla fall resultatmässigt? Ja, jo, men precis. Jo, men det tycker jag väl att de kom ut hårdare. De var väl lite mer desperata och gick hårdare på folk. Men samtidigt så tyckte jag väl att vi tog lite för lång tid på oss när vi väl hade pucken och därmed inte skapar de lägena vi gjorde här hemma senast till exempel. De långa anfallen och transportera pucken ner. Så att det är någonting vi måste hitta tillbaka till och spela vår bästa match imorgon. Ni har ju chans att stänga serien här på hemmaplan. Det är ju lite av ett drömläge antar jag. Eller vad känner du? Ja, men absolut. Mycket folk har också hört så att det är extremt roligt ska det bli. Men det är liksom 0-0 när matchen startar och det är ingenting som kommer att tas för givet. Så att det gäller verkligen att ladda om och verkligen gå ut och spela sin bästa match. För att det kommer att krävas och det kommer att krävas också från publiken att de stöttar oss och lyfter oss för att tillsammans ska vi klara det. Er kedja har ju fått väldigt bra stäm i kvalet. Ni har syns rätt mycket ut i poängprotokollen och så vidare. Vad gör det att ni klickar så väl just nu? Jag tycker väl att vi har klickat sedan julas i så sätt. Det har varit lite upp och ner. Men jag tycker att vi kompletterar varandra bra. Händemark som är stark center, bra defensiv. Och jag söker bidra med stark på pucken och vara fysisk. Och Marcus som bryter mönstret lite och har ett jäkla bra skott, så jag hände kanske lite mer lik varandra, men Mackan också som har styrkan också, men som har det lilla extra som kan bryta mönstret. Så att sen tycker jag att vi inte är nöjda bara att vara i hörnorna, vi försöker ta oss in också, så att det gäller att fortsätta med det. Sannolikt går vi mot fullsatt arena här imorgon. Du har ju varit här många säsonger. Det kan bli en väldigt fin stämning här. Vad tycker du, vad tror du den kommer göra för er? Ja, men jättemycket. Sjukt roligt att alla sluter upp och verkligen kommer hit när vi behöver oss mest. Så att, hoppas att det blir lika bra stämning som senast. Om inte ännu bättre så ska vi göra någonting jäkligt roligt av det här och avsluta säsongen på ett bra sätt. Jag och Kristoffer Forsberg, om några timmar så går ni upp i rund 4 här i Malmö Arena. Känslan? Nej, men kul och inspirerad att spela inför stor publik. Vi har gjort tre bra matcher här och vi ska fullfölja det ikväll. Du har ju varit här många säsonger, spelat här många gånger inför mycket publik. Vad tror du väntar här ikväll? Nej, men framförallt en bra inramning såklart. Sen ett Malmö som kommer komma ut otroligt fokuserat och redo att göra vårt jobb. Sen möter vi ett desperat Brynäs som måste vinna. Så de kommer säkerligen komma ut hårt om oss. Så det kommer bli tufft, men vi ska göra allt i vår makt. Hur tror du det bidrar för er spelare att ha en fullsatt arena i ryggen?
Nej, men det är såklart det är klyschigt, men det är ju sant. Men det blir en sjätte utespel där ute, mycket energi och men det är jätteviktigt såklart, och hoppas det blir bra drag, så ska vi försöka göra vårt. Du är en del av vår boxplay-enhet, eller en av dem. Hur viktigt är special teams i en sån här matchserie? Nej, det är klart det är jätteviktigt. Tidigare matcher här nu har det ju varit väldigt viktigt. Vi kommer in i matchen via special teams sist, så framförallt i boxplay och stänga ner dem. De är giftiga där och många skickliga spelare, så det gäller att vara på tårna, och det blir nu mellan matcherna blir det ett schackspel. Man vet att de kommer kunna försöka göra nya grejer, men det gäller att vi är med och fullföljer vårt system i boxen. Vi hade lite svårare att få till de lite längre anfallen senast. Vad tror du det berodde på? Ja, men en kombo väl att Brynäs får mycket energi av sin hemmaborg. Som ikväll så var de väldigt desperata. Men samtidigt så måste vi våga spela mer med pucken och inte bli för skvättiga i spelet, utan lita på varandra och ta åkningar och även våga spela när det är tuffa och svåra situationer där ute. Mm. Om man ser till det som komma skall här ikväll, hur ser din game preparation ut så att säga? Gör du något speciellt för att förbereda dig inför nedsläpp om några timmar? Jag har varit på is här nu på förmiddagen och sen blir jag upp och käka en lunch och sen hem och försöka sova en timme. Samla all energi man kan och sen är det bara att ladda upp där vi 3-4 snåret och ta sig hit och göra sig redo. Det är väl det. Välkomna ska ni vara till Malmö Arena och det som kan bli avgörandets afton. I ett spel där det handlar om att komma in under nerverna, under tröjan på motståndarna. Vi är igång med den fjärde kvalduellen mellan lagen. Så är det Wernbloom som sätter fart. Och mål! Som in i skottläget, skjuter rakt på Werner. Pucken går i retur till Greg Scott som skjuter längs med den förlängda mållinjen. Johannesson, så är det nytt läge framför mål och det är ett kvitterat i numerärt överläget. Linus Ölund i numerärt överläget. John kikar upp, kommer pucken ut och här är det ett jätteläge och pucken är i mål! Den touchar Olas Mattsson och ställer Adam Werner och Brynäs har vänt på matchen och leder 2-1. Carl Persson, Patrik Westerholm, det här är ett bra läge och det är en bra styrning också från Olas som är precis framför målet. Fokus på båda lagen, bra tekat. Skott kommer, mål av Olofsson! 2-3! Ja, det är viktigt att vinna teckningar. Här är ett paradexempel på det. Sklenitska. Men det är en kemis som vinner pucken tillbaka till Olofsson. Skott kommer och returen räddar Olke Nora. Då vinner Malmö återigen en sargduell. Carl Persson över till Patrik Westerholm. Det är kvitterat 3-3. Blomqvist som kampar med flera spelare så tappar Samuel Johannesson pucken. Det är 2-1 läge på väg. Händemark skjuter och det är räddning Olke Nora. Returen ut i planen och det är mer från Malmö. Olke Nora, han spelar pucken helt galet. Marcus Lauritsen och det är Olke Nora som räddar. Det är Timashov. Kommer inte åt den pucken, det är Olas Mattsson istället. Emil Sylvegård kommer långt och pucken ligger där precis framför.
Karl Persson. Och hjälp att frigöra sig. Karl Persson får skottläge. Och det är en räddning från Ulkenora. Det är nära 4-3. Vinner ytterligare en viktig tekning. Karl Persson driver på mål. Persson i mål. Och igen så är det farligt. Det är Söderberg som är stor och tung. Ryan skjuter med stötande puck. Ulkenaro är tät. Rosdahl. Trötta Brynäs-spelare. Styrningen kommer. Räddningen av Ulkenaro. Olesen har pigga skridskor. Oj, vad trött han är nu, Karl Söderberg. Han hinner inte med backchecking. Ribban av Olesen. Olas Mattsson också. Nu är det tvärtom när de byter roller. Och här blir läget. Det är räddning, Werner. Han får den på klockan. Vilket jätteläge. För just Olesen i nuvarande format, ska vi säga. Timmarsov. Det här är bra gjort av Timmarsov. Var kan Timmarsov ta vägen? Lindstein. Pucken här i mål! Greg Scott avgör! Det är 4-3 till Brynäs! Protester från Malmö som menar att pucken var utanför blå linje. Ja, Brynäs vann den där fjärde matchen. Tog matchserien hit till Monitor ERP Arena. Johan Larsson för Brynäs. Fredrik Händemark för Malmö. Malmö var nära att etablera ett anfallsspel. Vi ska få till en spelvändning. Det kan bli skottmöjlighet. Maxwell tror sig nog ha den där pucken från Ölund. Den tappar ut den. Vilken är anledning att tro på det här? Att det som har visat sig vara smått omöjligt kanske faktiskt kan vara möjligt. Larsson fortsätter vinna tekningar, blir till en jättemöjlighet. Som han inte kan hålla, men han är väl där och täcker undan. Och så kommer Forsberg åt andra hållet. Persson, det där avslutet blir också farligt. Timmarsov, Brynäs vinner teken, bam! Maxwell räddar, fått riktigt tag i den. Spelet vänder. Kolla, där kommer chansen igen, Timmarsov. Oj, får en högklubba där. Han ansikte, eller en crosschecking i ansiktet, rättare sagt, från Schmitz. Och sen den här då från Karl Persson. Ja, också inte långt borta där, tar på armen där på Ulkenaro. Han har fått ett otroligt lyft i sitt offensiva spel. 7 mål och totalt 31 poäng. Och här kan det komma möjligheter för Niemele, en annan back som fyller på. Vi har ännu inte i den här matchen haft en första period som har lämnats mållös. Den där smällen i ryggen gör att Brynäs ska till och spela powerplay. Patrik Westerholm kommer få åka och sätta sig. Om de väljer att ta en 2 eller 5, ja, det återstår att se, men det är en hög skadrisk. Fem plus game, det är matchstraff på Patrik Westerholm. Son har med sig Timmarsson nu. Han vill spela brett och det vill han. Tillbaka Johannesson och letar skottläget. Hittar det också, returen är Björninen och hugger på. Men Maxwell är där och han skickar ut pucken. Början kom en signal. Man skapar det där lilla kaoset framför Maxwell. Ölund petade in en puck där tidigare. Där är Björninen som slår på den lösa pucken. Björninen ska nu ta tekningen mot Händemark. Martinsson fått en grepp om, eller det är Martinsson som lägger ner pucken, ska jag säga. Men studsar den väck från de flesta. Martinsson igen då. Lassen. Itasalo kastar den pucken, skjuter på lagkamrat och då blir det retur också. Att titta bakom ryggen där. Ulkenaro, det är sällan en bra grej när målvakterna gör det, men den glider utanför. Den passningen är fin för Marcus Sylvegård som har med sig framför mål här! Händemark, men vilken sidled förflyttning också från Ulkenaro som sträcker ut precis allt han har. Istället Pontus själv som hittar returen och den passningen mot Lukas Wermlo som ställer sig på pucken men löser det väldigt fint därefter. Och han försöker med en riktig fräckis. En sorrofint eller lacrossefint, kallar det vad ni vill. Wermlo igen, den passningen in på mål och den pucken är fri och till slut är den i mål. Malmö gör matchens första mål. Pontus Westerholm med 1-0-målet för bortalaget. Lenicka, Lindstein,
kastar mot målförsvinning och det är inte alls långt borta att den pucken letar sig in i mål. Inga tecken för någon timeout eller någonting med 5:21 kvar. Så här nära var det. Kvittering, den tar på hans högra benskydd och studsar parallellt med målet. Ställer han ju helt på insidan. Känns ju nästan helt osannolikt sättet hur han räddar den där. Sen då kliver på, måste komma ett avslut mot mål, men han släpper bara den Maxwell. Och då rinner tiden ut. Malmö säkrar SHL-kontraktet. Brynäs spelar Hockeyallsvenskan nästa säsong. Ja, vi får säga ett enormt stort grattis till Malmö hur de hanterar den här kvalserien samtidigt som man lider enormt med Brynäs.